Idag ska vi ta och optimera en husbil, en Fiat. Nästan alla husbilar baseras på Fiat-chassit. Och det är superenkelt, jag ska visa hur det funkar, att optimera den med just BSRs PPC 3. Vi har stoppat dit sladden. Alla husbilar har ju en sådär. Och när man har stoppat i den här sladden så är batteriladdaren igång. Så det är viktigt att man har ett fräscht batteri och att det står på laddning. I övrigt så har vi kört en sväng med den här. Värmt upp den. Kollat så att inga varningslampor lyser eller sådär. Utan den är servad i ordning. Färdig för en motoroptimering. Jag ska visa er hur det går till. Ganska enkelt. Man ansluter helt enkelt bara den här OBD-kontakten till bilen. Och det sitter nere vid ratten, till vänster om ratten. Nästan nere vid huvudöppnaren. Och där är en lucka. Och jag har skruvat av själva luckan. Så det är faktiskt färdigt till att bara trycka i den här kontakten. Häng med! Här inne, där finns det här OBD-uttaget. Där sitter en liten kåpa för ibland. Det är den gula som är där nere. Och då trycker man i den röda. Så helt enkelt sådär. Och sen fortsätter vi från andra hållet. Japp, då har jag tagit mig in i bilen, slatt mig ner här i högsätet och jag har ju naturligtvis läst igenom hela manualen med alla de här punkter och föreskrifter och så vidare. Men den viktigaste punkten i hela manualen, dra inte ut sladden. Den ska man inte dra ut, den ska sitta i under hela tiden där. Så nu ska vi helt enkelt programmera bilen här. Och vi börjar med att slå på tändningen. Nu är tändningen på och den kännetecknas utav att den orangea eller gula motorlampan lyser. Den måste lysa när man påbörjar programmeringen. I övrigt så är det bara att köra igång. Här står nu i displayen här så står det identifiera bil. Och då gör vi väl det helt enkelt. Så då trycker vi på enter. Och nu håller den på att identifiera. Den kollar upp vad det är för bil. Och kollar så att allting stämmer och att det är rätt filer och så här. Så att det kan inte bli fel. Man kan inte stoppa den här i en annan bil av misstag eller sådär. Man kan inte få fel programvara eller någonting sånt där. Och här har vi fått upp valen då. Trimma bilen med steg 1. Eller återgå till original. Eller PPC-information. Men vi vill ju trimma den. Vi vill ju optimera den. Så den pekar ju på den där också. Så vi trycker helt enkelt på enter igen. Och där kommer ju upp lite information sådär. Och det är ju viktigt om man har tändningen på. Och för att starta den här programmeringen så trycker man på enter-knappen igen. Och nu identifierade den bilen en gång till. Den gör lite säkerhetskontroller. Och själva programmeringen har påbörjats. På den här bilen så tar det 4-5 minuter ungefär att programmera den. Så det går ganska så snabbt. Inga större väntan. Därefter, när det är här färdigt, då ska vi synkronisera PPC:n. Alltså vi synkar den mot BSR server. Och till det så behöver vi en PC. Och det tänkte jag visa hur det funkar också. Man får ju ett sånt här inloggningsmail. Får man direkt när man beställer sin PPC. Och i det mailet så har man fått inloggningsuppgifterna så att man hamnar rätt där. Och där finns lite kul information om hur det funkar och sådär. Och ett program som man laddar ner till sin PC. Så det ska vi också ta och kolla på. Efter det så finns
alla filerna, eller alla, men de 2 filerna som man behöver till sin bil, alltså originalet och själva optimerade filen, sparas då alltså både i PPC:n och på BSR server. Så skulle man bli av med sin PPC eller inbrott i bilen eller någonting sånt där, så finns alltid filerna. De kommer aldrig bort, utan det finns lagrat. Så när man vill så kan man återskapa det, både originalet och den optimerade filen. Det är också så att de här filerna är speciellt gjorda för just denna bilen. Så den fil som programmeras in nu, den är gjord för denna bilen, denna växellådan, denna årsmodellen, detta insprutningssystemet och den här motorklassningen och så vidare. Så att det är ingen sån där vanlig optimeringsfil som passar alla, utan det är specifikt för denna bilen. Det finns hundratals olika versioner och varianter. Med PPC:n så ser man till så att man alltid har den som det ska vara till bilen. Som passar just denna bilen, ingenting annat. Där är BSR väldigt speciella. Vi har satsat mycket på det. Att det blir en individuell avstämning så att det stämmer till just din bil. Nu har vi kommit upp här till över 70%. Så det återstår någon minut. Och sen är den färdig. Den som väntar på något gott väntar ju naturligtvis alldeles för länge. Det ska bli riktigt kul ut att köra den här och känna skillnaden. Jag tror vi ska leta upp någon backe eller någonting sånt där och så känna alltså att det blir skillnad i styrka. Så att den växlar inte ner så mycket, utan den klarar ju att hålla en backe kanske på en högre växel då. Och det gör ju att motorvarvtalet blir lite lägre. Det brummar mindre och det blir en betydligt trevligare färd. Så där ja. Där pep den till. Och då ska vi göra som så att vi ska slå av tändningen. Som det står här. Då gör vi det. Och sen så står det att vi ska trycka på enter igen. Då gör vi väl det. Och efter det så ska vi ta och slå på tändningen igen. Och då menar den att vi är färdiga då. Så nu håller den på och kör det sista här då. Så där ja. Sätter vi på tändningen igen. Och nu ska vi trycka på enter igen. En liten check som den gör här nu då. Så nu trycker vi på enter igen. Och nu håller den på att avsluta själva programmeringen. Mycket kontroller och sånt här som håller på här nu då. Och nu behöver man bara trycka en gång till på enter. Så är den färdig. Sådär. Och nu så ska vi ta och synka. Alltså synkronisera mot BSRs server. Då gör vi väl det. Ja, då har jag vänt mig om och tagit fram min laptop. Och anslutit PPC:n till den med en USB-kabeln där. Och man får ju det här inloggningsmailet. Så fort man beställer en PPC eller gör ett bilbyte så får man ett inloggningsmail med alla uppgifterna man behöver för att logga in på BSRs hemsida. Den så kallade PPC-sidan som är det specifikt för just din bil. Och här är jag inloggen. Man kan väl nämna det också att är det så att man inte hittar sitt inloggningsmail så kan det ju vara så att det har hamnat i skräpmailen. Så kolla där en gång. Annars så är det ju naturligtvis så vi hjälper dig genom bsr.se/support. Då kan man
komma i kontakt med våra tekniker så hjälper vi till med det. Men som ni ser här så har vi numret på den här PPC:n. Och på den här sidan, om man scrollar ner på första sidan, så finns de 2 olika programmen och liggande här. Har man Windows-dator eller man har en Mac. Och jag har redan installerat det här programmet och det är en Windows-dator. Och det ligger här nere, så det är färdigt för att synkroniseras. Men vi kan kolla lite andra saker som finns här. Man kan manualen, PPC-manualen finns här. Här finns historiken på synkroniseringen, så man kan se vad som hänt innan. Lite information om OBD-uttag, lite annat matnyttigt. Hitta tändningsläget, det är väldigt enkelt på Fiat för det finns bara 2 lägen, det är av eller på. Nästa är ju att starta bilen. När man byter bil så klickar man där och så köper man ny programvara till nästa bil då. Trimgaranti, det är jättebra att ha. Då säkerställer man att man alltid får de uppdateringar som kommer, och om biltillverkaren kör in en ny trimfil i bilen, nej det gör de inte. Om biltillverkaren kör in ett nytt original i bilen, då tillverkar våra tekniker en ny trimfil, en ny optimerad fil för bilen. Och genom att ha trimgarantin så säkerställer man att man alltid får tillgång till dem. En liten FAQ kan vara bra att ha. Och man kan även redigera sina uppgifter. Så om man byter e-mailadress eller någonting sådär så kan man justera till det där då. Men man kan även byta språk och lite sånt där. Men då ska vi helt enkelt synka den här. Och jag hade ju laddat ner programmet. Så då klickar vi helt enkelt på det. Och direkt så kommer det upp den här synkronisera-knappen där. Och om man tittar i PPC:n så står där också att din PPC är redo att synkroniseras. Och lite serienummer och chassinummer på bilen och så man säger att det är rätt PPC man har tagit. Men nu ska vi helt enkelt synkronisera den. Och då gör man bara som så att man klickar på den knappen där. Och då börjar den direkt kommunicera med BSR-server via USB-sladden. Man kan absolut inte ha båda sladdarna anslutna under tiden, utan det är bara en sladd i PPC:n åt gången. Annars blir den förvirrad och vet inte om den är kopplad till en PPC eller en... man vet inte om den är kopplad till en dator eller till en bil. Och nu är det färdigt. Nu är den synkroniserad. Så enkelt var det. Nu finns den datorn sparad. Så originalfilen och trimfilen, den ligger på BSR-server och i din PPC. Så nu ska vi ut och provköra den här och se vad som händer. Blev den starkare? Det ska bli riktigt kul att testa. Ja, nu har vi tagit oss ut till en lite större väg. Här borta ligger en backe som är precis lagom för att testa en husbil. När vi kommer bort där till backen, den brukar alltid växla ner. Och det är ju supertråkigt när man kommer till en backe och den håller på att växla ner. Detta är ju den här robotlådan och den är ju helt underbar. Men den växlar ju ner. Vi vill ju inte att den växlar ner, utan ska ju ligga kvar på samma växel. Då blir det ju tystare och då drar mindre bränsle och ja, överhuvudtaget så blir det mycket trevligare. Lugnt och fint blir det. Så vi kör väl iväg här. Jag tror det är ledigt nu. Ja, nu märker vi. Det är ju ett helt annat drag i den. Man behöver ju inte gasa hälften så mycket, utan det drar ju direkt. Och likadant ligger inte kvar så länge på växeln, utan den växlar ju upp
ganska så omgående där. Så nu kommer vi till en backe här som kan ta musten utav de flesta bilar. Nu ska vi se här, just nu så ligger på 90 km i timmen. Och han drar ju fint här. Nu ser jag den till och med ökar ju här. Och det brukar de inte göra. En originalbil ökar inte i den här backen om jag säger så. Och den hade ju växlat ner för länge sedan. Så ja, 200 hästkrafter och 470 newtonmeter, det märker man. Får vi släppa här för annars så kan det bli alldeles för roligt att det här. Så nej, man märkte skillnaden direkt. Bara efter några kilometer så förstod man att den här husbilen, den är trimmad, optimerad. Ett litet tips, ni som är ute och kör med optimerad bil, det blir ännu lugnare körning om man, när man kör på farthållare till exempel, att man duttar till den i sidled, robotlådan, så går den över och så kör den manuellt. Så ligger den på 6:an alltid istället. Så att ett litet tips, då växlar den aldrig ner. Så jag hoppas ni gillar det här klippet. Ha det gött!